Det har äntligen blivit dags för match igen för BC Luleå och det är hemmamatch mot Södertälje som väntar imorgon fredag. Alexander, är man efterlängtat att spela igen? Jo, men absolut. Det var ju 2 veckor sedan sist vi mötte Norrköping här på hemmaplan. Så det ska bli jäkligt kul att få spela matchen. Berätta om de här 2 veckorna som har gått nu. Vad har vi gjort? Var har fokus legat? De har ju varit väldigt tuffa framförallt. Eftersom att vi inte haft någon match så har vi tränat på rejält. Och vi har ju jobbat det mesta med att spela, samspela oss. Och träna på att röra på bollen. Alla ska vara involverade. Och så ska vi också, har vi också tränat på att verkligen hitta det vi letar efter varje anfall och sådär. Och försöka göra allting till perfektion liksom. Det är ingen hemlighet att det har varit en tuff period nu på säsongen här med 4 raka förluster för oss. Hur hanterar vi det inom gruppen? Men det är klart, vi måste ju verkligen ta till oss det. Det får ju som inte hända att vi förlorar 4 i rad. Så vi måste ju komma ut imorgon väldigt, väldigt tufft. Och det är jag inte ett dugg orolig för eftersom att vi har tränat på riktigt bra de senaste 2 veckorna. Så det ska bli kul att få komma ut imorgon och ge lite revansch. Har vi gjort några förändringar eller någonting som kommer vi se annorlunda ut på något sätt? Vi kommer ju spela med ännu mer intensitet. Vi kommer flytta på bollen definitivt. Det är det vi har lagt mycket fokus på nu. Och även försvarsspelet, att minimera misstag. Att alla spelare som är ute på planen minimerar minst ett misstag var. Så kommer vi se bra ut. Södertälje då? Motståndarna kommer senast från en förlust mot Norrköping, men utöver det har de gjort en jättefin säsong. Vad kan du säga om dem som motståndare? Södertälje, det är ett bra lag. Många rutinerade. De har en väldigt bra svensk stomme. Så det kommer bli en intressant match där. Det kommer det bli. Och vi vet vad vi kan förvänta oss av dem. Vi känner till de flesta spelarna där och som sagt, det kommer bli en bra match. Något särskilt som vi måste göra bra just mot dem? Jag tänker det är ett lag som vill spela med ganska lågt tempo. Sådär. Precis, vi är bara att det kommer hantera deras tempo. Bara. De kommer vilja spela med lågt tempo och vi kommer vilja spela med snabbt tempo. Så det är bara att se till att varje gång vi får boll att vi vill pusha dem, vi vill styra tempot, vi vill spela snabbt. Om vi kommer i deras tempo så kan det bli rätt så tufft, men vi ska se vad vi kan göra. Tack!